God morgon, säger vi här ifrån Stockholm, där vi välkomnar till frukostmötet Klimatet i fokus. Hur accelererar vi den svenska omställningen? Det här mötet genomför vi i samverkan mellan Mistra och ett av Mistras program som heter Carbon Exit. Och det här är den andra delen i en serie tre möten med fokus på klimat som Mistra arrangerar tillsammans med samarbetspartners före och efter COP26-mötet i Glasgow. Det första mötet i serien handlade om klimaträttvisa och det genomförde vi tillsammans med Formas och det finns att ta del av via deras webbplats. Idag ska vi fokusera på frågan om hur vi kan accelerera den svenska klimatomställningen och titta lite närmare på tekniska, ekonomiska och politiska frågor. Vi vill visa på några goda exempel och kommer göra nedslag i det nya framväxande näringslivet och i norra Sverige. Jag heter Linda Bell och kommer från Mistra, Stiftelsen för strategisk forskning. Och Mistra har under snart 30 år finansierat forskning och utveckling med ett systemperspektiv. Och vi ska enligt våra stadgar främja utvecklingen av starka forskningsmiljöer av högsta internationella klass med betydelse för Sveriges framtida konkurrenskraft. Och forskning ska ha betydelse för att lösa viktiga miljöproblem och för en miljöanpassad samhällsutveckling. Därmed vill jag lämna ordet till Lars Zetterberg, forskare på IVL och programchef för Mistra Carbon Exit. Men först ska jag bara väldigt kort säga att ni kan ha frågor som dyker upp under webbinariets gång eller kanske frågor med redan in här. Och då får ni gärna ställa dem i den här Q&A-funktionen som finns. Och då försöker vi i slutet av mötet plocka upp de frågorna. Varsågod Lars. Ja, tack så mycket Linda och god morgon allihopa till detta frukostseminarium. Jag heter Lars Zetterberg, jobbar på IVL och är även ansvarig för forskningsprogrammet Mistra Carbon Exit. Ja, som ni många av er såg så kom IPCC ut med sin sjätte utvärderingsrapport, eller första delen av den, nu i augusti. Och det som var det nya med den var att man visade att klimatförändringarna märks allt tydligare. Och att det sker snabbare än väntat. Men också att de här extrema väderhändelserna som vi har sett, alltså höga temperaturer i Kanada, det var väldigt kallt i Texas i början på året, översvämningar i Europa och Kina, bränder runt om i södra Europa och Kalifornien. Att den här typen av extrema väderhändelser kan numera kopplas till mänskliga aktiviteter. Och det var första gången som man gick ut med det. Det som kanske är positivt med den här rapporten är att det kommer sätta tryck på förhandlarna i Glasgow. Och det behövs verkligen för att om vi ska nå Parisavtalets mål och alltså hålla den globala medeltemperaturen väl under 2 grader och helst ner till 1,5 grader så kommer det behövas kraftiga minskningar av utsläppen av växthusgaser. Och inte bara på lång sikt utan även till år 2030. Och det här att ställa om till klimatneutralitet för Sveriges del då på 25 år, det kan ju kännas som en helt överväldigande uppgift. Men om vi ser oss omkring så sker det väldigt mycket positivt. Kostnaderna för vind och solkraft har sjunkit dramatiskt. Försäljningen av elfordon ökar snabbare än vad vi hade väntat med. Och vi kan nu se en väldigt spännande utveckling i Sverige där det växer fram ett nytt postfossilt industriellt landskap. Det finns numera 2 företag i Sverige som planerar att producera klimatneutralt stål i industriell skala, alltså inte försöksskala utan i stor skala, redan under det här decenniumet. Och det är ju Hybrit och H2 Green Steel som vi kommer få höra mer om senare. Och det jag tycker är särskilt spännande med det här är att de har bildat partnerskap med fordonsindustrin som har åtagit sig att bygga klimatneutrala fordon där alltså även materialen i fordonen inräknas. Tittar vi på EU så har kostnaden för att släppa ut CO2 i EUs utsläppshandelssystem ökat kraftigt de senaste 4 åren. Från att ha legat på ungefär 5 euro under 6 års tid till att stiga väldigt kraftigt och ligger nu på över 60 euro här i oktober 2021.
Och det här är ju väldigt positivt för det bidrar till att trycka ut kolkraften från Europa. Men det räcker tyvärr inte. Ska vi ha de här transformativa förändringarna, till exempel i hur vi producerar stål och cement, så måste priset upp ännu högre. Och det innebär att det här styrmedlet behöver vässas, men även andra styrmedel måste in och hjälpa till och få igång den här transformationen. Och i Sverige så måste utsläppen minska med flera procentenheter per år om vi ska nå målet till 2030. Och jag brukar säga att vi kan inte längre nöja oss med att bara plocka de lågt hängande frukterna, alltså att minska utsläppen med 10, 20, 30% om man har det som ett mål då i företagen, utan vi måste börja plocka alla frukter. Vi måste börja förbereda för den här nya tekniken, för att om den ska finnas på plats år 2035, då måste de besluten tas redan nu. Och gör vi inte det, tar vi inte de här besluten under det här decenniet, då kommer det vara väldigt svårt att nå Sveriges mål till år 2045. Så hur kan vi påskynda den här klimatomställningen? Ja, det just den frågan är central i forskningsprogrammet Mistra Carbon Exit. Målet med programmet är att identifiera och analysera de tekniska, ekonomiska och politiska möjligheterna och utmaningarna för Sverige att nå målet om netto nollutsläpp till år 2045. Lite annorlunda från andra projekt så tittar inte vi på enskilda sektorer, utan vi har istället ett fokus på värdekedjor. Från insatsen av råvaror och energi via halvfabrikat och ner till de slutliga produkterna och tjänsterna. Och det här gör att vi kan identifiera nya möjligheter för att få ner utsläppen, men även att vi upptäcker hinder på vägen som kanske kan förklara varför inte de här förändringarna har skett tidigare. Vi tittar inte på allt i Sverige, utan vi har fokus på värdekedjorna för byggnader, transportinfrastruktur och transporter. Och tillsammans med de utsläpp som sker uppströms då i samband med el och materialproduktion då, så svarar det för ungefär 75% av Sveriges utsläpp. I det här seminariet så kommer vi visa på en del goda exempel. Som Linda sa så kommer vi få höra från Skellefteå, från H2 Green Steel och från Ola Alterå på Klimatpolitiska rådet. Men innan vi går dit så vill jag släppa in min kollega från Carbon Exit, professor Filip Jonsson, som även leder ett annat Mistra-program. Så varsågod, Filip. Ska jag sluta? Så. Ja, men, tack så mycket, Lasse. Nu ska vi se hur jag ska uppdatera min skärm. Så. Ja, men fint att vara här, så att säga. Nu ska vi se om jag får igång dem här. Så. Ja, för att visa då det här med värdekedjor som Lars pratade om, så brukar vi visa just exemplet med basmaterial, och de här minuterna så kommer jag gå igenom två begrepp som jag tänker att det är bra att ha med sig, som vi faktiskt tror är en förutsättning om vi ska lyckas accelerera klimatomställningen då. Och frågan som man kan ställa sig då är hur mycket dyrare blir de här koldioxidneutrala basmaterialen då, om vi ska ta bort alla koldioxidutsläpp då. Och de blir då väldigt, eller ganska mycket dyrare, det beror lite naturligtvis på hur man ser då. Här ser vi då, vi brukar visa det här exemplet med cement och stål då. Och det finns naturligtvis lite olika sätt att göra de här klimatneutrala. Men det kostar ungefär kanske mer än 100 euro per ton, beroende lite på vilken teknik man använder. När det gäller stål så har vi ju de här spännande teknikerna med vätgasbaserat stål. Där är det kanske lite mer osäkert vad det kommer att kosta då. Men här ser vi då att cementen kan bli kanske upp till dubbelt så dyr då, och stålet kanske då 20-25% högre kostnad då. Men då är den frågan som är viktig att ställa sig om man tänker på det här med värdekedjor, det är då hur mycket dyrare blir produkter som är gjorda i de här koldioxidneutrala materialen då. Hur mycket av utsläppen som sagt sker just i samband med att man gör själva de här basmaterialen. Sen
längs den här värdekedjan från basmaterial till slutprodukt så är det inte så stora utsläpp, och då ökar ju dessutom värdet då. Och det är därför det är så viktigt att titta på det här värdekedjeperspektivet. Och om man då tittar på, räknar om den här kostnaden då till en ökning på slutprodukten, ja, då ser man att det blir väldigt, väldigt lite marginellt då. Och då har vi inte ens räknat med andra åtgärder som kanske lättare konstruktion, i det här fallet då, lättare konstruktioner, smartare just när det gäller cement, smartare betongrecept då. Cementen ingår i betongen då, som finns då. Så här var ett exempel på en byggnad och en bil. En byggnad i koldioxidfri cement och stål, och en bil i koldioxidfri stål då. Så det är någonting som vi tror är en nyckel då till att man får fram de här, har det här värdekedjesynsättet då när man ska ta bort koldioxiden. Och de här styrmedlen som Lars nämnde, alltså EU ETS framförallt då, eller en skatt på koldioxid, de är ju jätteviktiga att vi ser till att de förstärks. Men för att vi ska få det här så måste vi ju också återföra så att man förstår vad blir den här kostnadsökningen eller prisökningen på slutprodukten då. Så värdekedjeperspektivet är otroligt viktigt, och att vi hittar nya konstellationer, nya samarbeten för att ställa om då. Och det är också en fråga om, blir det ökat tryck från konsumenterna längst ut i värdekedjan, så när vi kunder köper, då kommer det ju sprida sig upp längs värdekedjan mot de här materialen då, som det här exemplet visar då. Så det är det ena som är väldigt viktigt då för den här omställningen, att hitta de här samverkan och ha det här synsättet, tror vi. Det andra, det handlar om, ganska kopplat då, det handlar om att åstadkomma en effektiv elektrifiering. Ni vet ju alla att elektrifieringen är en av de stora åtgärderna som man ser för att, så att säga, ta bort koldioxidutsläppen och göra systemen mer effektiva. Och det ska vi ju göra, om vi tar Sverige då, samtidigt som vi kommer öka andelen väderberoende elproduktion då, framförallt på våra breddgrader vindkraft då. Och elsystemet har ju utvecklats egentligen separat, kan man ju säga, från transportsektorn där man kommer elektrifiera industrin, där man ser stora elektrifieringar då, inte minst med vätgasbaserat stål, alltså el som producerar vätgas. Och även byggnader då, där har vi visserligen fjärrvärme och så, men vi har också mycket värmepumpar då. Nu kommer det handla om att integrera det här, både tillförsel och användning, på ett mycket, mycket bättre sätt. Och där har vi inte ens börjat än. Så det finns en stor potential att mycket effektivt då lagra el i form av vätgas, skifta laddstrategier för bilar, smarta strategier som man inte laddar precis när man kommer hem. Och där finns ju oanade möjligheter att tillämpa IT-teknik då. Så det är det andra stora viktiga. Det är också en form naturligtvis av värdekedja. Men just den här integreringen då, för att kunna effektivt få in stora mängder icke-planerbar el, alltså vindkraft och solenergi, solkraft då. Så de två begreppen som jag tycker att ni kanske kan ta med er från det här, det är värdekedjeperspektivet och sektorintegrering eller sektorkoppling då. Så det hoppas jag att ni tänker på idag. Ja, det var tack för mig. Tack så mycket, Filip. Vi återkommer lite senare med en diskussion med alla panelister. Jag hoppas kunna få ställa några följdfrågor som jag har till dig. Men nu går vi vidare med nästa presentation, och här vill jag lämna ordet till Lars Lundström som är hållbarhetschef på ett av de här nya företagen som alla pratar om och är väldigt nyfikna på. Och det är H2 Green Steel. Så varsågod, Lars. Tack så mycket, Mistra och Linda. Som sagt, jag heter Lars Lundström och är hållbarhetschef på H2 Green Steel. Nu ska jag se, nu ser ni den här skärmen bra, va? Ja. Tack för att jag får med. Jag tänkte börja med lite reflektion. När jag åkte till jobbet i morse här med den lokala bussen, så var det en buss byggd av en svensk busstillverkare. Och den är byggd, och byggnationen av den släppte ut ungefär mer än 20 ton koldioxid.
Våran ambition är att den här bussen om 4-5 år ska kunna tillverkas med mindre än 1 tons koldioxidutsläpp när det gäller stålet. Så det är en del av våran ambition att just komma tillbaka till det här värdekedjeperspektivet som vi precis har hört om. Vi vill vara som ett blivande stort industriföretag, så vill vi vara med och accelerera den här gröna omställningen. Och jag tänkte berätta lite om varför och vad och hur vi ska göra det. Man börjar med varför. Så är det, tycker vi, för att vi måste. Stålindustrin är en av världens värsta branscher vad gäller CO2-utsläpp. Vi hörde om cementindustrin, den kanske till och med lite värre. Men vi måste ta tag i stålindustrin, tycker vi och våra ägare. Och för att starta upp det här företaget så är vi inspirerade av framförallt Hybrit och Northvolt. Hybrit när det gäller tekniken och forskningen kring det vätgasbaserade stålet. Och Northvolt då kring det vi kallar Foundry Model, det vill säga vi bygger upp och anpassar våran verksamhet utifrån de kunder som vill vara med och utveckla den här värdekedjan tillsammans med oss. Och vi kan konstatera att efterfrågan finns. Vi har redan ett antal kunder, vissa är kommunicerade och vissa är ännu inte kommunicerade, som vill ha det här stålet framåt 2024-2025 och är beredda att teckna upp sig för det redan nu. Stor efterfrågan. Tekniken är i princip på plats, kombinerat av det som Hybrit har forskat på och många andra, men också teknik från USA, det vi kallar Minimills. Kapitalet är jätteintresserat och det finns en politisk vilja. Så att alla de här viktiga pusselbitarna för att starta företag finns på plats. Och det vill vi nu accelerera den här omställningen med hjälp av. Vad är det då vi ska göra? Vissa av er känner till det, men vi vill producera grönt stål uppe i Norrbotten, närmare bestämt i Boden. Och det vill vi göra då med en vätgasbaserad reduktionsprocess. Det vill säga där vi reducerar järnmalmen istället för att göra det med kol och koks, så gör vi det med vätgas. Biprodukten blir då istället vatten, ånga istället för koldioxid. Och där har vi den stora besparingen av koldioxid. Men den andra viktiga delen också är att vi elektrifierar varje steg av vår stålprocess med förnybar energi då. Vi räknar med produktionsstart 2024-2025. Och när vi är uppe i full kapacitet i Boden, då räknar vi med att producera ungefär 5 miljoner ton grönt stål per år. Och då har vi dubblat den svenska stålproduktionen, och det är också en viktig del att säga här. För vi vill se hållbarhet i alla dimensioner. Vi pratar förstås mycket om miljö och klimat och koldioxid. Men vi ser också oss själva som en viktig spelare i social hållbarhetsutveckling, men också ekonomiskt. People, planet and prosperity. Och det behöver vi göra för att komma till den här påverkan, så behöver vi göra det i samverkan. Och därför tycker vi att den här typen av forskningsprojekt och all typ av samverkan är superviktig. Vårt viktigaste bidrag ser vi är att byta ut traditionellt stål mot grönt stål. Och det vill säga att producera uppåt 5 megaton grönt stål då framåt 2030 med minst 90% koldioxidreduktion i vår första teknikgeneration. Den allra viktigaste saken är kanske egentligen att driva på hela den här industrin till omställning. Vi vill helt enkelt ta på ledartröjan, vi vill stressa den här industrin för den måste ställa om samtidigt lite snabbare. Och så vill vi vara ett tydligt exempel för politiken. Och för att göra det så behöver vi ha ju förstås ett bredare angreppssätt i vårt hållbarhetsarbete. Och då inkluderar vi begrepp som mätbarhet och spårbarhet, och det kommer tillbaka till den här värdekedjetanken som vi hörde om från Filip här tidigare. Men vi måste givetvis balansera så vi gör minimal nedsmutsning och inverkan på närmiljön då. Vi är ju trots allt en stor industriell anläggning. Och så måste vi vara ett ansvarstagande företag som jobbar väldigt nära regionen och kommunerna uppe i Norrbotten. Och det kommer vi få höra mer sen här från Skellefteå och hur viktigt det är. Och så såklart i nära samarbete med våra kunder. För utifrån det ekonomiska perspektivet och ekologiskt, klimat och socialt, så ser vi att all vår påverkan kommer genom samverkan med våra kunder och deras kunder. Det är min grundläggande syn på hållbarhetsarbetet på H2GS, men det bygger också på våran Foundry Model. För om vi inte producerar, levererar och distribuerar något stål, så kommer vi inte få någon påverkan, någon positiv påverkan på hållbarheten. Jätteviktig princip för oss. Hur ska vi göra det här då?
Några nyckelfaktorer, lite sammanfattat. Vi bygger ett företag och ett stålverk där vi jobbar in hållbarheten i hela vårt DNA. Vi vill ha det genom alla våra processer, i alla våra organisatoriska delar. Vi bygger det på den senaste tekniken, kombinationen av vätgasproduktion med förnybar energi, med elektronisk smältning i sina här minimills. Och vi bygger också tidigt upp oss själva som en digital native, det vill säga vi kommer använda digitaliseringens kraft från början, både för att effektivisera våra processer och vår tillverkning, men också för att kunna komma tillbaka till det här med mätbarhet och spårbarhet. Våra kunder ska, när man får en produkt från oss, kunna veta var kom elen ifrån, hur mycket koldioxid är det, var kom malmen ifrån, var kom skrotet ifrån, etc. etc. Och allt det här kräver att vi bygger upp företaget som en digital native. Och det sista huret då, det är samverkan som är ett av våra viktigaste verktyg. Samverkan med våra leverantörer och våra kunder förstås i vår värdekedja. Men också superviktig samverkan med politiken, samhället i stort och med individer, forskning etc. Vi kan inte göra det här själva, vi har inte ens för avsikt att göra det här själva, utan vi behöver verkligen samverka. Och så fick jag frågan, hur ser ni på samverkan med politiken? Så jag tänkte att jag skulle avsluta det här alldeles. Vi behöver jobba med politiken och vi jobbar med politiken extremt mycket, både lokalt och regionalt. Och uppe i Norrbotten och Boden så handlar det väldigt mycket om bostäder och tillståndsprocesser och sånt där. Vi behöver jobba nära politiken nationellt, till exempel med kraftöverföring och infrastruktur. På EU så gillar vi tuffa mål för klimatet. Vi gillar högt pris på koldioxidutsläpp och gärna inga fria utsläppsrätter. Det är vårt fokus på EU-nivå. Och på global nivå så ser vi att det är jätteviktigt att vi sätts tuffa mål för klimatet och att det är baserat på forskningsbaserade data. Och så sist men inte minst, det vi har touchat på tidigare från tidigare talare här, det är att driva på den gröna efterfrågan. För i slutändan så måste alla vi konsumenter vara beredda att betala lite till, åtminstone under en övergångsperiod, för att få grönare insatsvaror i våra produkter. Och då, när vi får den här samverkan, då kan vi minska koldioxidavtrycket. Tillsammans med Boden Luleå kan vi utveckla cirkulära samhällen och driva på den utvecklingen väldigt tydligt. Vi kommer skapa mer än 1400 direkta jobb och säkerligen uppåt 8000 indirekta jobb, det vill säga social och ekonomisk hållbarhet. Vi kan öka exportvärdet från Sverige med 30 miljarder. Vi bygger upp massor med kompetens som är viktig strategiskt och säkerhetspolitiskt till och med. Till exempel inom machine learning och vätgasproduktion. Och vi accelererar, det här tycker jag är som sagt det viktigaste. Vi accelererar transformationen av den europeiska stålindustrin och stressar på hela branschen. Och allt det här bygger på positiva effekter i samverkan. För det sista jag vill säga, varför jag är stolt men också ödmjuk över att jobba på H2 Green Steel, det är att när jag summerar mitt arbetsliv i framtiden så vill jag kunna säga till barnbarnen när de frågar, vad gjorde du där på 2020-talet när ni förstod saker om vad allting som hade hänt? Då vill jag kunna säga till dem, jag var med och gjorde ett litet bidrag till det bästa vi kunde just då och tillsammans. Och där vill jag avsluta min presentation och säga tack, men det pekar just på tillsammans och samverkan. Tack så mycket. Då lämnar jag över till dig igen, Linda. Tack så mycket, Lars. Jätteintressant och inspirerande. Jag är ju väldigt nyfiken på många saker med ert företag. Men jättekort fråga bara innan jag ska släppa in nästa talare. Kan du säga någonting om affärskulturen? Eller liksom den här, det måste ju vara lite nybyggaranda i det här företaget. Är det något speciellt som du kan nämna om? Jag menar, det finns kompetens, som jag förstår, i företaget från en hel del olika sektorer. En del traditionella teknikföretag och så vidare. Hur bygger ni den här nya affärskulturen tillsammans? Alltså, det första man måste komma ihåg är att vi är en startup fortfarande. Vi siktar på att bli en stor industriell spelare globalt, men vi är fortfarande en startup. Och då försöker vi verkligen blanda kulturer från olika delar. Som du säger, från industrin, från finansieringssektorn, från rådgivningssektorn och som mig själv som kommer från civilsamhället här senast. Så vi försöker blanda en kultur, vi försöker bygga en kultur där vi verkligen siktar på det här målet då, att producera grön stål för att vara med och ställa om den här industrin. Kulturen är superviktig och det försöker vi bygga från början.
Och vi vill ha mångfald. Vi har satt målet att vi ska vara 50% kvinnor och män. Och det är ett tufft mål i ett industriellt företag. Men för oss är det ett exempel också på att vi vill mena allvar med mångfalden. Vilket kopplar till kulturen. Tack så jättemycket. Spännande. Då ska jag, vi återkommer lite senare med som sagt en paneldiskussion här. Men nu vill jag gärna höra om hur ser det ut här på marken, tänkte jag säga, i det här nya framväxande centret av Sverige, kan man säga då, som ju är norra Sverige. Och Kristina Sundin Jonsson, du är kommundirektör i Skellefteå kommun. Mm. Varsågod, vill jag höra om hur ni jobbar. Tack så mycket, och då ska jag börja med att visa lite bilder, tänker jag. Så, ja, Kristina Sundin Jonsson, kommundirektör i Skellefteå kommun, och jag befinner mig nu på en plats som är i omvandling, minst sagt. Jag tänkte börja med att visa den här vackra bilden över Skellefteå så att ni får en liten bild av att det sker lite, det är lite byggkranar lite här och där, och det händer saker. Vi ska se där nu, vart det än. Jag ska prova, det var något konstigt, men jag skulle bara byta. Jag ska se. Ändra bild där. Nej, nu har jag fått lite problem. Ska vi se. Försöker jag. Nu ska vi se. Nu hoppas jag att ni ser det här. Men jag tänkte börja i alla fall med det som kommer vara viktigt för oss på den här platsen just nu under de kommande decennierna. Det här är vår vision. En hållbar plats för en bättre vardag. Det här är i alla fall den sak som får mig att gå till jobbet varje dag. Och det som händer här uppe nu i norr i Skellefteå och även då i Norrbotten är ju verkligen någonting som får människor här just nu att känna ett stort engagemang. För vi har ju den känslan att vi faktiskt bidrar till resten av Sverige, till resten av Europa, till resten av världen i allt det som håller på. För 4 år sedan så fick vi då besked om att Europas största industrietablering skulle starta i Skellefteå. Och det här är ju en fantastisk sak för en ort som annars var faktiskt på nedgång. Det startade ett väldigt stort strategiarbete för ett par år sedan innan det här kom på plats. Och vi ser ju att det strategiarbetet som vi gjorde då var ju faktiskt, tycker vi, en av anledningarna till att det här sedan kom på plats. Den här fabriken kommer att ha ungefär mellan 3 och 4 000 direkta jobb på en plats som Skellefteå. Kommer det här att kanske innebära också uppåt 3 gånger så många indirekta jobb. Och det är på en plats som är ungefär 70 000 invånare idag. Så det här kan ni förstå blir en väldigt, väldigt stor omställning. Det här är en yta på ungefär 100 hektar. Kommer att producera ungefär batterier till ungefär 1 miljon personbilar. Så att ni ser, det här är någonting gigantiskt, och på samma vis som Lars pratade om H2 Green Steel, det här förärar ett besök i Skellefteå för att se det här stora som händer. Och det jag pratar om då, det är att det här är ju faktiskt en extraordinär samhällsomvandling. En sån här snabb omställning har aldrig hänt tidigare faktiskt i Sverige. Någonstans så handlar det om att 100 000 nya människor ska finnas i Västerbotten, Norrbotten. Det här kommer att, precis som Lars sa, det här kräver samarbete på alla nivåer, på nationell, på regional, på lokal nivå. Och redan från början när vi tittar på den här typen av etableringar så har vi haft ett ledord, och det är just tillsammans. Vi vet att vi som kommun inte klarar av en sån här etablering själv, utan det här behöver göras tillsammans på alla nivåer, tillsammans med näringslivet, tillsammans med de invånare som bor där, för att just se till att det här blir av. Men det här är en utmaning, och det påverkar allt. Det påverkar hela samhället. Jag pratade lite grann om hur många indirekta jobb och direkta jobb som det här skulle bli. Det här betyder alltså att invånarantalet i Skellefteå kanske kommer att öka med ungefär 20%. Vad betyder det i att bygga bostäder? Vi kommer att bygga bostäder ungefär 5000 fram till 2025, och sen kommer det att fortsätta. Vad betyder det i infrastrukturen? Vad betyder det i kollektivtrafik? Vad betyder det fler anställda bara i det offentliga, och vår möjlighet att skapa just det här samhället ur en social hållbarhet med allt vad det innebär?
Så det här är stort, men det är faktiskt helt fantastiskt att vara med om. Men det vi vet är att de människor som kommer att söka sig till den här nya industrin kommer att ha det här missionet, att de bidrar till ett bättre samhälle på samma sätt som jag. Och det betyder också att de som kommer att flytta hit till Skellefteå då, på en plats där faktiskt idag i stort sett alla har jobb. Så det här betyder att vi kommer att behöva en väldigt stor inflyttning från egentligen hela världen. Men de som kommer att flytta hit kommer att vara otroligt medvetna om alla perspektiv när det gäller just hållbarhet. Och när det gäller just miljömässigt så inser vi också att vi som samhälle behöver ligga i bräschen för just den utvecklingen också. Jag tänkte visa några exempel på hur vi tänker och hur vi jobbar just när det gäller samhällsutveckling för att anpassa oss till det här nya som händer och faktiskt också driva utveckling i det här nya som händer. Vi har tre prioriterade områden just nu. Det handlar om hållbart byggande, det handlar om hållbar mobilitet och det handlar om hållbar industri. Och egentligen också återigen de synergier som alla de här tre delarna kan få varandra. Jag tänkte också visa några exempel på från alla de här delarna. På min bild, bakgrundsbild just nu så kanske ni ser en trappa bakom för mig. Och det är ju då trappan i Sara kulturhus. Ett av världens tre högsta byggnader just i trä. Byggd av trä som är hämtat från skog i vårt närområde, byggd av lokal industri. Har unika energilösningar. Kommer under sin livstid att binda ungefär 9000 ton koldioxid. Har idag en energiförbrukning som är 40% lägre jämfört med hur man skulle bygga det här på normalt sätt. Och det här är bara ett exempel på hur vi kommer att behöva fortsätta bygga det här samhället. Både för att det ska vara attraktivt från alla hållbarhetsperspektiv. Men också för att vi behöver vara det samhälle som går i bräschen för att driva utveckling. På samma sätt som den industri som etablerar sig här i Skellefteå och i Norrbotten driver utveckling när det gäller just det gröna. Det här är också ett exempel på ett hållbart byggande som faktiskt är nominerad just nu i ett hållbarhetskontext. Och enbart den här industrin, tack vare den planering och den på det sättet projekteringen har gjorts, så kommer man hittills som man sparat ungefär 4000 ton koldioxid jämfört om man skulle ha byggt det här på väldigt traditionellt sätt. Och där handlar allt ifrån hur vi har gjort med cirkulär hantering, hur vi har tittat på hållbara energialternativ och hur vi har tittat på hur man jobbar också med upphandling till de här sakerna. Så det här är ytterligare ett exempel att den tidigare traditionen går att göra på annat sätt. Och i alla egentligen exempel så tittar vi faktiskt på hur vi ska kunna driva utveckling så att till och med då på när vi ska etablera ny industri, hur vi förbereder marken kommer att vara väldigt, väldigt viktigt. Ja, när det gäller mobilitet, ett exempel som vi tittar på och som vi gör, vi har till exempel valt att jobba med utvecklingen av elflyg. Det vi ser som ett sätt också att knyta samman orter här i norr och ett sätt också att driva utveckling. Och flyg är ju någonting annars som man pratar inte så väldigt om i de här miljötermerna. Men vi ser ju också att vi är beroende av flyget här uppe i norr och därför ska vi göra det på bästa möjliga sätt. Redan idag så är vi en av Sveriges första fossilfria flygplatser med den egna verksamheten. Och här kommer vi att fortsätta jobba för att just reducera klimatavtrycket. Hamnen är ett annat exempel där vi gör enorma investeringar nu de senaste åren som handlar också om att vi kommer att behöva förse eller att det här kommer att vara ett viktigt nav för industri som utvecklas här. Och de investeringar som sker bygger också på att försöka minska det fossila avtrycket. Och det handlar också om att all kommunikation och sånt som sker inom hamnen och transporterna från hamnen kommer att bygga mycket också då på exempelvis elektrifiering där det kommer att vara en väldigt viktig del. Sen har vi det här med industrin och det som den tunga industrin som finns i Skellefteå och i Norrbotten som traditionellt sett har släppt ut en hel del.
Men här finns det också ett väldigt stort fokus på cirkulär ekonomi. Det man inte får glömma det är också att metaller behövs ju i den här stora omställningen. Och hur vi då jobbar med exempelvis återvinning, där en av de största återvinningsdelarna kring metaller finns just i på Rönnskär utanför Skellefteå, kommer också vara centralt. Så att grunden är att alla de här delarna som jag har tidigare pratat om kring mobilitet, kring byggande och kring den hållbara industrin, den bygger de här delarna, att man behöver samverka mellan varandra för att det här ska bli riktigt, riktigt bra. Och Lars från H2 pratade mycket om tillsammans. När jag först mötte den stora industrin som etablerade sig här 2017, det vill säga Northvolt, det var 10 anställda. Nu är de ungefär 1000, de är över 100 nationaliteter. Allt det här kommer att påverka Skellefteå på väldigt många olika sätt. Men det är bara tillsammans som vi kommer att klara det här. Så det här är också ett ledord för oss. Tack så jättemycket Kristina. Väldigt spännande. Man är nyfiken på återigen många saker. Men jag ville fråga en sak på det här innan jag lämnar över ordet till nästa och sista talare. Och det är befolkningen som redan fanns i Skellefteå. Hur ser de på allt det här som händer? Är det enbart positivt? Det måste vara ganska mycket förändring även för dem som går väldigt fort. Hur får ni med befolkningen på den här resan? Nej. Ja, jag ska nog säga att det jobb som vi gjorde, om man går tillbaka till 10 år sedan, när vi faktiskt hade en väldigt stort invånardialoger och tillsammans med näringslivet och de som bodde här egentligen gick ut och diskuterade hur såg Skellefteå ut om vi inte gjorde någon förändring. Vi visade på fakta att Skellefteå inte gick riktigt åt rätt håll och vilka styrkor hade Skellefteå utifrån det. Och jag ska nog säga att det jobbet var väldigt avgörande för att vi idag har ett enormt engagemang och glädje över det som faktiskt händer här i Skellefteå. Sen kommer det här att bli en bumpig resa. Det kommer gå lite bakåt, lite framåt. Det ska vi vara medvetna om. Det här är svårt eftersom det ska göras på så väldigt kort tid. Men vi hade vi håller på att försöka utveckla, ta vidare steg i vår strategi. Vi gjorde en invånarmätning och där var det, den mätning som vi gjorde, så var det 95% som var positiva. Och det är ju fantastiskt. Men det tror jag bygger på det engagemang vi har jobbat med under väldigt långt. Tack så mycket. Då, sista talaren här innan vi ska ha en liten gemensam diskussion. Det är Ola Alterå. Och du är kanslichef för det klimatpolitiska rådet som hjälper regeringen och kommer fram med de här nya styrmedelsförslagen och försöker pusha regeringen, granskar klimatpolitiken. Så varsågod Ola. Tack så mycket Linda och god morgon alla. Jag ska inte visa några bilder utan kanske nöja mig med några reflektioner kring det här som har sagts och utifrån just politikens roll för omställningen, och sen tänker jag att vi kan fortsätta samtalet. Det känns ju som att acceleration är på något sätt ordet för den här hösten. Vi håller på att accelerera ekonomin ut ur pandemin på många sätt, men samtidigt också accelerera klimatomställningen. Och vi ser det ju i det politiska perspektivet, i den, till exempel Europeiska unionen rullar ut den största reformagendan någonsin i EU. USA nu i dagarna precis verkar som att den nya administrationen börjar få igenom sina stora satsningar, bland annat på klimatomställningen. Och så. Men det händer ju också på riktigt, som vi ju har fått väldigt tydliga bilder av här nu på morgonen. Och för en, det kan ju nästan göra mig lite tårögd så här på morgonen och inse att det kanske är på få andra ställen i världen som det här är så tydligt, som i mina hemtrakter där i Norr- och Västerbotten. Och i många flera olika dimensioner. Och jag tänker då, bland på, man rullar ungefär 10 år tillbaka när vi är på väg ut ur finanskrisen. Då var det också, liksom nu har vi det här stora klimatmötet i Glasgow med stora förhoppningar. Så var det då klimatmötet i Köpenhamn där vi hoppades och trodde och arbetade för att det skulle bli ett viktigt steg. Lyckades inte riktigt så bra som man sen gjorde i Paris. Men också den här återhämtningen ur finanskrisen. Diskussionen handlade mycket om att försöka göra den grön och på en mer hållbar väg. Sveriges ordförandeskap i EU hade
hade det fokuset under den där hösten. Men på många sätt är förutsättningarna bättre nu, 10 år senare, för att det här ska kunna hända på riktigt och i stor skala. Och då tänker jag på några saker. Den tekniska som vi har sett påminnt som här på morgonen. Att det finns helt andra. Vi har mycket tydligare bild. Det finns teknik framme som hur vi kan göra omställningen. Och det mest grundläggande är att den förnybara elen nu faktiskt, energin är utan subventioner och styrning börjar bli billigare än den fossila. Vilket ger utrymme för de här satsningarna inom transporter och industri som vi ser. Men det är också det att det finns ett starkare opinionsstöd. Och det handlar inte bara om Greta-generationen. Det gäller alla generationer i alla länder i princip. Det finns ett växande stöd för att vi faktiskt behöver göra omställningen. Som jag tror att politiken ibland underskattar. Näringslivets roll naturligtvis som är mycket mer framåt och ser det här inte bara som en börda från politiken och kostnader utan som Lars beskriver, ett sätt att vara långsiktigt konkurrenskraftig. Och sen institutioner som det klimatpolitiska rådet, till exempel klimatlagar i många länder, Parisavtalet på global nivå. Vi har jobbat under det här året med att skapa ett nätverk för klimatråd på alla kontinenter i världen som kan börja samarbeta och lära av varandra. Det finns en helt annan kraft i den här omställningen ut ur den här coronakrisen än det gjorde för 10 år sedan. Sen kan man ju tycka att det är ett paradox när vi vet att vi behöver accelerera. Vi har satt högre mål att faktiskt de svenska utsläppen har under de senaste åren planat ut. Minskningen har varit mindre och alls inte så stor som den skulle behöva vara. Jag tror att den enklaste förklaringen är väl den som jag tror Lars delvis var inne på. Vi har kommit långt. På vissa delar när det gäller el- och värmeproduktion och de, kanske de lägre hängande frukterna. Och man kan inte så komma mycket mer än ner mot noll. Och då är det på andra områden som behöver hända. Och vi är med någonstans i den brytningen. Och om man tillåter sig att tänka sektorer så kan man ju se att det är ungefär en tredjedel av alla våra utsläpp i Sverige är från industrin som vi har pratat mest om nu. En tredjedel från transporterna som vi också har berört. Och sen den andra tredjedelen är lite varje, på att säga, men där ingår till exempel jordbruket där vi är mindre klara över vad som ska hända. Vilket gör att vi behöver ju till och med komma under noll och skapa minusutsläpp på en del andra ställen. Så att det är mycket den här som Kristina också hade där, mobiliteten och industrin som är två stora utmaningar. Och då tänker jag att det är som Mistra Carbon Exit och så där. Att tänka just värdekedjor, hur de här olika sektorer också kopplar till varandra och mellan värdekedjor. Det är där man kan hitta de här resurseffektiva och smarta lösningarna, bygga de cirkulära samhällena som Lars nämnde. Och då kanske jag bara skulle vilja påminna om att man kan ju lätt bli så här tillförsel när man tänker industrin och pratar om alla de här spännande lösningarna. Men bara påminna om att också i grunden är detta med att använda energi och material och naturresurser smartare och effektivare, mer resurseffektivt och också cirkulärt. Det är helt nödvändigt för att ekvationen ska gå ihop och i alla led i de här värdekedjorna. Och det är sånt som jag till exempel är med och jobbar med andra forskare i andra med som Mistra projekt kring cirkulär ekonomi. Men från närmare mig till sist också politiken, så tänker jag att det är också där så att vi behöver göra det här så snabbt och det är en sån kraftfull omställning av samhället att man behöver använda hela verktygslådan, alla frukterna tror jag Lars sa. Och det är klart en grundläggande som ni berörde handlar om priset, det är det europeiska handelssystemet. Vi tror att det kan få en större kraft som del i den här EUs reformagenda och driva på kraftigare. Men också naturligtvis koldioxidskatten eller kvoteringssystem som vi använt för både el och numera också i transportområdet. Liksom, naturligtvis sätta den här rätt pris på marknaden. Men sen många andra roller som politiken har är att få regelverken att fungera. Att använda alla de statliga myndigheterna att jobba på sina olika delar i omställningen. Koordinera det bättre. Också mellan den nationella och den lokala och regionala nivån där Kristina finns. Så är också viktiga delar i omställningen. Man kan ibland tro att det bara handlar om det här carbon pricing om man lyssnar på andra klimatseminarier. Jag tror det är viktigt att se att det är hela verktygslådan. Och till den hör också en tredje del tror jag. Man tänker
marknaderna, regleringarna och statens myndigheter och så, men också att staten kan och behöver vara slags facilitator, koppla ihop alla de här samarbetena som ni pratar om. Och den tror en allt viktigare roll för liksom, man tänker staten och för regeringar i den här komplexa globala ekonomin där vi befinner oss och ska ställa om. Och det som ni beskriver här och de här fossilfria färdplanerna är kanske tydligaste exemplet på det i Sverige, där sektorer och industrier kommer fram och tar fram egna strategier. Men staten måste vara väldigt aktiv att jobba med det här och liksom leverera de saker där som politiken behöver göra för att bana väg och på något sätt låta den här bollen gå mellan alla aktörerna. Och där är det inte säkert att så regeringar, myndigheter och andra offentliga organ är riktigt riggade för det. Man har kompetens för att skriva lagar och förordningar och så i huvudsak. Och man behöver hitta en ny starkare roll i att facilitera och bidra till att koppla de här samarbetena. Så det skulle jag säga också en viktig del av omställningen. Och sen är det klart att när det här ska ske i sån skala och så snabbt, det uppstår målkonflikter, det uppstår liksom gnissel och olika, också nya problem. Men i grunden är det något väldigt positivt och det känns otroligt spännande att få vara del i den här omställningen när den verkligen händer. Och någonting som gör att vi har förutsättningar på riktigt för att skapa en mer hållbar värld för de som lever nu och ska leva här efter oss. Och där politiken har en viktig roll som kanske från att på något sätt bara handlat om att få det här verkligen börja hända och komma ur startblocken. Plötsligt delvis handlar om att hänga med, att vara liksom tillräckligt snabb för att ge förutsättningar för de som driver klimatomställningen. Så på så sätt tänker jag att en i den här tiden när vi ofta ser klimathoten och så också kan kännas en sån här morgon som någonting otroligt positivt och spännande och en omställning som börjar få en allt större kraft. Tack så mycket. Tack Ola. Du slutade på en sån här positiv not som vi kallar det. Men det var roligt. Man får många frågor kring det här med staten som facilitator och kanske påskyndare. Eller snarare att staten åtminstone och regelverken och politiken ska hänga med i den här snabba utvecklingen som nu verkar drivas av andra delar av samhället. Och jag tänker också på norra Sverige då som den här motorn i det här nya. Kan du se att man skulle vilja försöka göra någonting lite experimentellt uppe i norra Sverige som någon slags policy lab eller finns det några sådana? Har du sådana idéer och tankar? Jag vet att man har testat i andra länder lite sådana här på försök då. Påskynda på olika sätt framförallt att hitta nya sätt kanske för politiken att bidra in i sådana här processer. Ja, absolut tror jag det. Vi talar om innovation. Ofta tänker man rätt begränsat på tekniska liksom uppfinningar. Men det handlar ju lika mycket, kanske ännu mer, om de affärsmodeller och andra sätt att forma just affärsmodeller och hur vi gör saker i näringslivet och så. Men också faktiskt policy. Det är inte säkert att det kanske går för långsamt om all politikutveckling handlar om att vi utreder här i en statlig utredning ett par år och så går det på remiss och så ska vi våga rulla ut det här i hela landet samtidigt och så. Att den processen kanske också är för trög i den här omställningen. Och då tänker jag, som du är inne på, tror jag, att man skulle kunna ge större utrymme för kanske regioner eller kommuner och så att testa, skapa någon slags frizoner för att testa också policy och göra policyinnovationer. Och då kan man prova dem i viss skala och sen våga rulla ut dem kanske över hela landet. Och hittar man goda exempel så i Europa och världen så småningom. Så att jag tror att det är en viktig poäng där att också politik och policyutveckling behöver hitta sätt att bli mer innovativ och liksom snabbare processer och lära medan man gör. Ja. Nu ser jag att Kristina räcker upp handen. Jag vill släppa in resten av talarna nu till en gemensam diskussion. Och jag tänker, Kristina, här fick du direkt en boll lite kastad i där du sitter i det här vackra
trähuset, Sara. Ja, och jag tänkte respondera lite grann på det Ola säger. Det vi gör nu i Skellefteå, det är ju att faktiskt vi tittar hela tiden på unika modeller som kan vara till nytta för resten av Sverige, och det oavsett om det gäller vilka sätt man kan genomföra snabb kompetensutveckling som är liksom verkligen krav på nya tankesätt och att försöka ta bort hinder i det regelverk som finns idag, eller om det gäller hållbart byggande och så vidare. Så att det är det vi hela tiden tänker nu, att apropå policy lab och annat, att försöka just skapa de här nya modellerna som kan vara till nytta, för det kommer att behöva gås otroligt fort och vi behöver hänga med där. Ja, vad spännande. Så ni är redan på, eller så ni är mitt i det här kan man säga, redan nu. Ja. Det pågår ju precis nu, har gjort de senaste 4 åren i Skellefteå, och det här är någonting som vi diskuterar också med regeringens samordnare. Där vi ska, nu försöker vi verkligen utveckla olika saker som ska vara till nytta för andra. Ja, men det låter bra. Då får ju ni också sen när ni har de här intressanta nya lösningarna spela in dem till klimatpolitiska rådet, som säkert kan lyfta det till den nationella nivån så att det också sprids vidare och kanske kan bli styrmedel, vad vet jag, framöver då. Jag ville uppehålla mig lite grann vid det här med norra Sverige och att norra Sverige verkar nu kliva fram som en mittpunkt för det här. Och vi får kalla det för postfossila industriella landskapet, som jag tror att du sa, Lars Zetterberg. Och ni har väl touchat lite grann vid det, både Lars Lundström och du, Kristina, tidigare. Men vad är det som gör att det är just i norra Sverige det händer nu? Lars Lundström, vill du? Jag kan börja med den. Jag tycker att det är spännande att höra på Kristina och Skellefteå. Och vi ser ju lite grann samma sak. Jag vill börja där när det gäller Boden-Luleå. Man hade redan en plan. Man hade redan en ambition på att ställa om samhället och utveckla samhället. Jag brukar säga lite i dagligt tal så här, hade vi dampt ner med en stor industriell anläggning i ett samhälle som egentligen bara var en by, då hade det blivit jättestora problem. Det såg vi i början på 1900-talet, att då får man såna här vilda västernstäder. Vi kommer ner i en region som är faktiskt den största affärsregionen norr om Uppsala, Boden-Luleå. Och då är vi med och accelererar den utveckling som man redan hade planerat för. Så det utifrån ett samhällsperspektiv är jätteviktigt. Men sen går det inte att komma undan heller. Det finns en lång industriell erfarenhet. Det finns kompetens på plats redan i gruv- och stålnäringen. Det finns förstås förnybar energi och tillgång till råvara. Och alla de här bitarna sammanvägt då gör ju Norrbotten, Västerbotten inte globalt helt unikt, men det finns få regioner som kan konkurrera med den här kombinationen. Det tycker vi, och det är därför som vi tycker att Boden-Luleå eller Norrbotten-Västerbotten är så perfekt för en sån här stor etablering. Ja, Filip vill jag släppa in. Du räcker upp handen. Ja, nej, jag bara tänkte det att en väldigt spännande sak och som jag tror är positivt när det är de här regionala projekten, det är ju att jag tror, om man ska även peka på några utmaningar, så är ju social acceptans för framförallt vindkraft en stor utmaning som vi kommer titta på i det här Mistra Electrification, det nya programmet vi har. Och jag tror att det här fina med de här projekten är att man bör ju kunna koppla det ganska direkt till arbetstillfällen och expansion av näringsliv i de här regionerna, där man kanske samtidigt får en ganska stor etablering av ny vindkraft då. Och det tror jag är viktigt. Så att det inte bara blir den här stad-land, att vi här nere i söder vill använda el som ska då kommer från kanske vindkraftverk som står då i glesbygden då. Så jag tror att det är en jätteviktig sak och som kan underlätta betydligt. För att det kommer bli att vi kommer behöva kompromissa med olika miljömål och intressen här. Det är nog inte att tala om annat. Tack Filip. Jag vill gå över till en annan fråga eller återkomma till en fråga som lyftes i början här i morse och Lars Zetterberg. Fit for 55 har nämnts också av flera andra talare här under morgonen. Vad har du för förhoppningar kring det och vad tror du, hur vasst tror du att det kan verkligen bli EUs förslag och också kopplat kanske till EU ETS förstås då och att priset kan fortsätta att öka på utsläppsrätter. Mm.
Nej, men Fit for 55, den kom ju då i juli och det är ett förslag från kommissionen, så den ska ju manglas igenom EU-institutionerna här då. Men den är ju väldigt ambitiös på många plan, inte bara på EU-ETS, utan den innehåller ju liksom en komplett karta över olika åtgärder som man planerar införa på många miljöområden. Så den är ambitiös, det är bra. Dessutom verkar den ha landat bra bland industri och de flesta medlemsstater, så att det finns ju goda utsikter att den här går igenom. Med det sagt så finns det konflikter mellan Östeuropa och väst, som vi har läst om i tidningarna, att man är ju rädd att kostnaderna blir för höga då för vissa länder i östra Europa, och med det kanske en sån här gula vågen rörelse igen. Om vi fokuserar på utsläppshandeln då, så är det ju, jag som har jobbat med det länge är ändå imponerad över hur ambitiös man är nu när man ska accelerera den här minskningen av bubblan då till det dubbla, alltså över 4% per år ska den här utsläppsbubblan ner. Det är väldigt bra. Det som är kanske en förutsättning för det är att eftersom det blir tufft med konkurrensen från omvärlden då, så har man även infört det här förslaget om klimattullar och riktar det mot ganska bred del av produktionen, både cement och stål och elimport och även gödselmedel. Det är ju väldigt bra. Sen tror jag inte man ska ta för givet att det här kommer kunna införas, för att man kan räkna med retaliationsåtgärder från andra länder, och det är inte så, det låter lätt i teorin men kanske blir svårt i praktiken att införa det här. Det som jag tycker är besvikelsen, det är ju då att man behåller den fria tilldelningen fram till 2035. Den fasas ut men väldigt långsamt, och det blir ju ett problem för de här nya företagen som ska tillverka klimatneutrala material. De får ju en dubbel nackdel. Dels för att de har högre kostnader för att ta fram fossilfritt stål till exempel. Men dessutom då att man fortsätter att ge fri tilldelning till de traditionella industrierna. Så att det behöver ju försvinna mycket snabbare, och att man använder de här pengarna istället för att stödja de nya framväxande industrierna. Det är vad jag saknar mest i det här förslaget. Får jag lägga till lite där, Linda? Det får du gärna göra. Yes. Ja, lite jag kort, fick en lite fråga kort från Magnus Nilsson här. Jag håller egentligen med om det som Lars Zetterberg säger. Man behöver en kombo av både stödåtgärder och regelverk. Och i den kombon så tycker vi också att man bör ta bort de fria utsläppsrätterna så fort som möjligt. Och då blir det också viktigt att kombinera det med klimattullar och CBAM då. Så att där svarar jag kort på din fråga, Magnus. Vi tror vi behöver kombinera alla de här olika styr- och stödregelverken helt enkelt. Tack. Det var ganska kort. Det var jättebra. Tack så mycket. Kort. Nu en allra sista fråga. Nu har jag så många frågor jag inte hann ställa. Och det var också flera intressanta frågor som kom i Q&A. Och några av dem har ni också besvarat här under morgonens gång. Men forskningens roll då. Nu är ju MISTRA den här forskningsstiftelsen som jobbar med miljöstrategisk forskning. Hur ser ni på den? Är det någon som vill ta den frågan? Vad behöver systemet här ifrån forskning och innovationssidan? Ingenting. Vi var klara med forskning. Det låter som att det inte är vi forskare som ska svara på den. Jag tror Ola har räckt upp handen. Ola kan få svara. Vad behöver du, Ola? Ja, men det är till att börja med klart en uppenbart viktig roll, och mycket av det vi nu pratar om och det som jag liksom i min ungdom pratade om framtid i Norrbotten och så har blivit verklighet nu tack vare att vi har haft forskning kring flera av de här teknikerna och så. Men min poäng nu var kanske mest att när vi säger det med forskning, och som jag tror Lars och Filip började, ibland kan man ju tro liksom att vi vet ingenting om den här omställningen, det är så kryptiskt och allt ska hända. Att vi har en ganska bra bild av vad som behöver göras och hur det ska göras, och vi har tydliga tidsramar om vi ska klara den här globala omställningen. Och då handlar ju forskning mycket, sånt som ni har varit inne på, hur får man det att hända, hur kopplar man sektorer, och jag tycker det är uppmuntrande att det finns mycket, den kunskapen kommer fram. Och att det liksom inte handlar längre om någon science fiction långt borta. Och det är ju också, hör till det här som är uppmuntrande.
men det forskningen uppenbart har en fortsatt viktig roll. Och någonstans också tänka på det som kommer bortom 2050. Men liksom, nu är det verkstad och då finns det kunskap. Ta fram kunskap till hur man gör verkstaden smart och effektiv. Precis, och ta den nu till handling här. Då vill jag lämna sista ordet till Kristina Sundin Jonsson från Skellefteå kommun. Jag skulle säga att vi kommer inte klara den här utvecklingen i Skellefteå, det som händer så pass snabbt nu, om inte vi låg nära och kommer att behöva ligga nära forskning. Hur ska vi kunna bevaka egentligen hållbarhetsperspektivet då, från både det sociala, ekonomiska och miljömässiga, och där kommer forskningen vara en helt avgörande faktor, säger jag, för att vi ska lyckas med den här utvecklingen i Skellefteå. Så vi försöker ligga nära. Vi kommer att behöva ligga ännu närmare framåt. Så den kommer att vara helt jätteviktig. Tack så mycket. Ett fint slutord där. Och samverkan har ju nämnts flera gånger under morgonen. Och det kommer vi behöva, tror jag, ännu mer då framöver också med forskning tillsammans med behovsägare. För att det här ska gå ännu snabbare med accelerationen. Därmed vill jag tacka er som har varit med och talat här. Jag vill tacka mina kollegor på Mistra, Thomas och Jessica som är till bakom spakarna. Vi tackar Carbon Exit-programmet som vi samarrangerade det här mötet med. Och mötet kommer finnas inspelat på vår webb inom kort. Och sen vill jag också hälsa er alla välkomna till det sista mötet i den här serien som kommer äga rum den 17 november och som har fokus på klimatanpassning. Ett tema som kommer bli väldigt stort på COP26. Och som ju är ett spår som vi alla behöver jobba på parallellt nu förstås med att få ner utsläppen. Så då hoppas att det är fler av er som vill vara med på. Tack så hemskt mycket. Fortsatt fin dag. Hej då!